Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. John Collin heter jag och idag tänkte jag snacka om iPhone 8 och 8 Plus. Men innan det, som vanligt, kolla ner för i beskrivningen för en länk till Snap, Insta och Facebook. Sociala medier finns jag på, John Collin, ett sammansatt ord, så sök på det jag sitter med. Men i alla fall, det har kommit in flera rapporter om att folks iPhone 8 och 8 Plus batterier har svällit upp. Och iPhone släpptes ju nyligen här förra månaden och det är säkert många som hunnit skaffa den också. Säkert inte så många som iPhone 7. Men i alla fall tillräckligt många och rapporter kommer nu in ungefär, jag vet inte om det är runt 7 fall i världen. Så det är inte mycket alls egentligen, men jag fick ett tips om det här på Snapchat tror jag det var, någon av mina följare som tackar för. Och tänkte att jag kan ta upp lite om problemen nu så folk vet vad som händer med iPhone 8. Här ser vi ett exempel på det, men som ni vet så har ju tidigare Galaxy Note 7, den mobilen kunde, där batteriet kunde svälla upp och explodera eller börja brinna helt enkelt. Så illa verkar det inte vara med Apples iPhone 8, utan här verkar det endast bli en sorts svällning här, svällande batterier. Och här ser vi då ett exempel på det. Vi kan röra oss vidare för att kolla här också på lite andra bilder, men som ni ser så har liksom själva limningen av framsidan av skärmen då gått upp för att exponera liksom insidan av mobilen. Så det tyder på att någonting fel har gått med batteriet. För vissa har det här hänt. Det här är alltså en 8 plus. Sen är det en i Japan här som också har fått sin 8 plus då uppsvullen. Men vissa har det hänt för redan när de tagit ut den boxen i kartongen att den har varit så liksom när de packade upp den. Så osäkert vad det kan bero på. Sen har även också hänt för vissa när de har laddat sin iPhone att den här batteriet har svällt upp så att skärmen har lossnat sådär. Så oftast när det såna här händer något knast med batteri så är det som att folk har laddat med tredjepartsladdare, liksom inte Apples egna, utan kanske något som har köpt från en billig sida eller Kina till exempel. Men nu verkar det här alltså hända med Apples vanliga laddare också. Men runt 7 fall i världen, vad jag vet, än inte så jättemycket. Och det tyder på att det är väldigt litet problem. Men Apple kollar såklart inte här. De har meddelat att de ska undersöka vad som orsakat. De som har fått sådana här uppsvällda batterier har skickat in dem till Apple helt enkelt för de ska undersökas. Men vi vet ännu inte så mycket än, annat än att det är någonting med säkert batteriet som orsakar det här. Men jag hoppas ni fick en liten heads up om vad som försiggår med iPhone 8 och 8 Plus. Så glöm inte att kommentera vad ni tycker om det här. Har ni igång erfarenhet något problem med mobilbatteriet är svällt upp eller börjar brinna eller någonting, så får ni gärna kommentera nedanför. Och prenumerera jättegärna om ni inte gör det, så hörs vi igen imorgon. Hej då!